Säsongens första allsvenska derbymatch i Stockholm. AIK mot Djurgården. 13 188 åskådare på Råsunda vet inte vilken fin match som ligger framför dem. Och de som inte var här alls, ja, de får skylla sig själva. Detta var härligt. Djurgården i anfall i sjunde minuten. Mikael Martinsson på vänsterkanten, in framför mål. Och där kommer Fred Persson, 18-årig nyförvärv från Bro mellan Enköping och Stockholm, och gör sitt livs första allsvenska mål. 1-0 för Djurgården. Tid 7 minuter. I nästa anfall får Djurgården hörna i nästa minut. Mikael Martinsson lägger hörnan. Och serben Iva Cvitković gör sitt första allsvenska mål och blir så här glad. Djurgården har 2-0 på en och en halv minut. AIK-anhängarna då, som presenterar den här fina stora flaggan för dagen, fick de något att glädjas åt? Ja, i 14 minuter. Mycket förnämligt AIK-spel. Bergstrand till Hallström, Peter. Och Bergstrand går omkull. Men Hallström går inte omkull. Peter Hallström reducerar till 1-2 för AIK. Målvakten Anders Almgren ut och glider och tittar där hur Bergstrand duckar för bollen så att han inte ska komma i vägen för den. Vi flyttar till 20 minuten. Bergstrand igen. Han har utvecklats kolossalt som spelare. In till framför mål. Där finns Simpson, Pascal. Och efter att ha vänt ut och in på djurgårdarna ett par gånger och på sig själv och bollen, så får han en i mål och det står 2-2 efter 20 minuter i detta häftiga derby. Så här gick det till. Lite tur har han Simpson, men mål blir det. AIK spelade nu fantastiskt ett tag. Här är en kombination, Jevtusjenko med klacken till Bergstrand. Skott, räddning, Almgren. I 33 minuten. Och i 37 nästan ett pris. Det är bara det att Pascal Simpson klackar den gången. Jevtusjenko faller upp. Och Simpson skjuter. Almgren räddar med hjälp av sina backar. Och det står fortfarande 2-2. Sista minuten av första halvlek. Bergstrand kolliderar med målvakten Anders Almgren och han blir skadad så svårt att man förutser lång skada. Domaren bröt matchen, gjorde halvtidspaus och började andra halvlek med den där hörnan som AIK fick. Och det, på den gjorde alltså Jerry Sundgren mål för AIK. Det står 3-2 nu. Men Djurgården ger inte upp. Men enorm tåga och med alla odds emot sig utjämnade de till 3-3. Det var Jens Fjällström som gjorde det där. Och man har Thomas Lundmark i mål, utespelare nu. Och titta på honom. När Christer Nordin skjuter räddar han. Och när Bergstrand nickar är stolpen till hjälp. Lundmark var, ja man kan nästan säga det, bäste målvakt på plan idag. Trots Almgren och Bernt Ljung. Långa stunder, väldigt fint spel. Här är en sådan AIK-kombination som slutar med allt. Pascal Simpson nickar och Thomas Lundmark räddar. 10 minuter från slutet. Ny fin AIK-attack. Och på inlägget där Simpson som på nytt vänder runt. Och då kommer Kim Bergstrand till och gör 4-3 för AIK. Som med det går upp i serieledningen. Och allt skulle väl vara frid och fröjd då, tycker man. Kanske tyckte AIK-arna det också. De bytte ut både Jevtusjenko och Bergstrand. Och Djurgården kom igen. Detta fantastiska kämparlag Djurgården. Och 2 minuter före slutet gör ytterligare en spelare sitt första mål någonsin i Allsvenskan. Robert Eriksson från Österåker nickar in hörnan. Så att matchen kommer att sluta 4-4. Otrolig match. Synd om alla de som inte var där. Och Djurgårdskracken kunde till sist glädja sig den också. Tyvärr så rapporteras om kravaller efter matchen utanför Råsunda fotbollsstadion. Vi ska be att få återkomma i ämnet om en stund.